Jag har glädjen att sitta här med cirkusdirektör Bengt Kjellqvist. Inte varje dag man får ha glädjen att vara i en cirkusvagn från Maximum, Cirkus Maximum. Välkommen till ett samtal om livet och motivation. Tack så mycket. Din resa, den började med drömmar om cirkus. Ja, jag fick uppleva en cirkusföreställning när jag var ungefär 10 år. Och det var väl egentligen inte föreställningen i sig själv som fascinerade mig, utan det var det här stora tältet. Det var lastbilar, vagnar, dofter, främmande språk, sågspånen och allt det här som fascinerade mig väldigt mycket och satte ett spår i min barnasjäl, så att säga. Och sen när jag kom hem efter den här upplevelsen så började jag leka cirkus. Jag skaffade mig småningom ett militärtält och ett 20-mannatält var det som vi byggde om, och sen så gjorde jag cirkusföreställningar och flyttade det från de olika områdena i samhället och engagerade barn, och vi gjorde kullerbyttor och hade våra ponyhästar där inne. Så jag började liksom att leka cirkus då. Och det var i 10-årsåldern och jag samlade på alla sådana här minibilar och Lego och allt vad som fanns som var med cirkusmotiv. Så på allt som heter med cirkus. Tills jag i stort sett blev 14-15 år då jag liksom insett att nej, det här är nog ingenting för mig. Hade du stöd hemifrån då? Kommer du från en företagarfamilj eller vad sysslar dina föräldrar med? Min pappa, han var en sågverks... Ägaren hade ett sågverk och han kom från en lantbrukarfamilj. Och han var ganska framgångsrik faktiskt. Började med 2 tomma händer och det gick väldigt bra för honom. Min mamma, hon kom väl mer från en hennes pappa var professor, som man kan väl säga en akademikerfamilj eller någonting sånt. Mamma jobbade väl för att komma ut och träffa folk. Annars var hon hemmafru. Kände du stöttning från dem då, eller lyfte du av egen kraft? Nej, jag kände nog att det var liksom lyft av egen kraft. Det är klart, när det kom fram när jag var 25 år och skulle starta cirkus då. Då var väl mina föräldrar, eller jag minns min far, ganska så förfärad. Kunde man inte förstå det här. Och då hade jag redan börjat en annan verksamhet som jag fortfarande driver. Det är att jag säljer hästutrustning. Ridsportsartiklar, och jag hade börjat med det också väldigt tidigt, och det företaget var redan igång när jag bestämde mig för att starta Cirkus Minimum då. Och hur många liksom dina drömmar, formas de tidigt i livet, eller liksom blir den visionen klarare och klarare, eller var ett steg, eller en process, eller var det affinity, liksom ett stund av uppenbarelse? Nej, det är nog en process, tror jag faktiskt. Man i sin tankevärld så vill man göra det här. Och för mig har det ju alltid varit så att när det kommer någonting som jag vill göra, så har jag faktiskt alltid nästan kunnat göra det. Jag har levt i visionen men också utfört visionen. Det har varit så helt enkelt, om jag ser tillbaka till om det gäller resor, om det gäller jobb eller vad den jobb gäller då, och företagen, så har jag levt i en vision och jag har tagit reda på så mycket som möjligt om det här. Jag har liksom sugit åt mig allting. Jag kommer ihåg att jag gick på en skola, en internationell skola som undervisningen var på engelska, och jag konstaterade att min språkkunskap var väldigt begränsade. Och jag började törsta över att få lära mig engelska då. För jag förstod att liksom, kunde jag inte engelska ordentligt, så kunde jag liksom inte gå vidare på något sätt. Och jag hade väl kanske inte varit flitigast på engelsklektionerna, men jag började liksom att törsta över detta. Så att varenda engelsk film jag hörde eller amerikansk film, så lyssnade jag, läste texten, och på det sättet så lärde jag mig språket då. För att jag satte mig för det, att det här vill jag göra, det här är mitt mål, nu ska jag lära mig engelska. Och då lärde jag mig engelska också. Och då anställde du människor från början, eller var Minimum från början. Hur stort var ni då? Åkte ni runt och turnerade och så? När vi var Minimum så var det så här att jag träffade 3 stycken grabbar som kom från en cirkus. Som ursprungligen var uppvuxen i en cirkusfamilj och varit en artistfamilj och varit ute och rest Europa runt. Och de kom här nere ifrån Skånetrakten. Och deras familj drev en cirkus med ett cirkusskala. Och
vi började samtala och de berättade om sitt liv och jag berättade om mitt liv och mina erfarenheter. Och sen reste jag med dem några veckor. Och sen började vi diskutera om att vi skulle starta en kvarterscirkus. En cirkus som åkte till mindre samhällen och till förorterna. Och på det sättet lärde jag mig att känna Göteborgs stad, för jag kan vända förort. Vi började 1982 och fantiserade om att göra Cirkus Minimum. Och 1983 så startade vi Cirkus Minimum och då var vi alltså 4 aktieägare som gick in i det här. Och vi var 2 som drev företaget då, det var jag och Jimmy. Och vi gick ut på vår turné första året då. Och sen efter turnén så konstaterade vi att det hade nog inte gått något vidare. Och de ville avveckla den här delen och koncentrera sig på sin egen cirkus då. Och där fanns skulder och jag frågade om jag fick lov att ta över det här själv då. Och gjorde detta och gick till banken och frågade om jag skulle kunna få ta ett lån. Och det var ju väldigt tveksamt om man kunde göra det. Mina föräldrar undrade om jag var normal egentligen. Gjorde detta och 1984 så gick jag ut på egen hand med Cirkus Minimum. Och upplevde så här att marknadsföring är väldigt viktigt. Jag upplevde att väldigt många av mina kollegor missar det i marknadsföring. Det är att folk vet inte om att cirkusen ska komma då. Man måste tala om att man finns och att man kommer. Och då börjar jag att söka möjligheter hur jag ska kunna marknadsföra mig på ett bra sätt. Och hitta väl några bra grejer. Och så gick det väldigt bra för mig 1984. Jag hade en bra säsong. Jag tänkte att jag ville fortsätta. Sen 1985 så blev allting lite större. Större tält och mer artister och engagerade elefanter. Och 85 var en väldigt, väldigt tuff säsong. Jag hade tagit vatten över huvudet och jag kände mitt under den här säsongen bara jag kommer ur detta här. Det här. Jag klarar inte av det här, varken ekonomiskt eller psykiskt. Det var väldigt påfrestande. Så när hösten kom 85 så hade jag i stort sett bestämt mig att jag skulle ge upp. Då ringde en man ifrån en reklambyrå från Göteborg som heter Semk. Och han sa att vi har fått i uppdrag av en del företag att sponsra olika kulturer. Och framförallt lite udda kulturer. Och vi har pratat med en man som heter Uno Myggan Eriksson. Och han tycker att om vi ska sponsra cirkuskulturen så ska vi sponsra dig och ditt företag. Jaha, sa jag då. Och det var ju väldigt vanligt i slutet på 80-talet att man sponsrade företag istället för att betala förfärlig skatt som det var på den tiden. Så det visade sig att det var Sveriges mejerier. Och de gick in och sponsrade cirkuskulturen med maximum eller minimum då med över 1 miljon kronor som var jättemycket på den tiden. Jag fick ju inte de pengarna direkt utan de används ju också i marknadsföring men en del av dem. Kanske var för hälften. Och genom det här samarbetet fick jag också kontakt med väldigt många företag som livsmedelsföretag då och små handlare. Och vi gjorde samarbete och de köpte föreställningar och bjöd sina kunder och subventionerade biljetter och så här. Och det var väl kan man säga en nystart. Hade detta inte skett så hade nog jag inte kanske suttit i soffan och sagt att jag var cirkusdirektör utan sagt att ja, jag försökte en gång i tiden. Så då fick det här att börja rulla lite grann och sen så kom vi in 1989 och då fick jag kontakt med min kapellmästare som heter Anders Olin som bodde nere i Malmö. Han jobbade på ett program som heter Helt apropå och så jobbade han lite grann med nej så var det inte. Han jobbade med Lotta Turell som jobbade med Helt apropå i 10 000 kronors frågan. Han var kapellmästare där och så gick hon in och gjorde vissa frekvenser. Och då började jag prata med Anders att vad gör Lotta efter hon inte jobbar med apropå och sånt där. Skulle hon inte tycka om att kunna jobba på cirkus och bli cirkusvärdinna och hade lite visioner att jag ville liksom inte bara göra klassisk cirkus utan jag ville väva in lite annan kulturell verksamhet i det. Så att på något sätt så träffade jag Lotta Turell och så började hon att resa med oss den här sommaren. Och då fick jag kontakt med Bengt Roslund som var tv-producent i SVT.
Och så gjorde vi det första tv-programmet och då började vi det här i Båstad. Mm-hmm. Och det var med Unga tvåan och det var SVT och det var ifrån Växjö Television och då hette det Cirkusliv. Det var 5 program hur det var att resa och leva med cirkus. Mm. Och sen efter den tiden så har jag gjort tv nästan varje år. Och sen 89 bytte vi namn från minimum till maximum. Ah. Och sen 1993 så började det gå riktigt, riktigt bra. Ah. Och då hade jag hållit på i 10 år. Ah. Och efter 10 år så kände jag att nu kan jag ta ut en lön. Nu kan jag liksom börja kosta på mig lite grann. Ja. Och sen har det bara... När är det dags att byta till Mega då? På maximum? Det nästa... Jag vet inte. Jag känner väl att jag egentligen snart är färdig med det här. Mm. Slit, alltså det måste vara otroligt slitsamt. De här resorna, bygga upp, riva ner. Ni får färdas till världen istället för att världen kommer till er så att säga. Man kan väl säga att det här med att bygga och riva, det är en fysisk prestation. Och att man ständigt kommer på nya platser, det är ju också ganska påfrestande både för kropp och själ så att säga. Men man lär sig ju när man har gjort det här ett antal år, hur ska man göra för att må bra då? Mm. Det är väldigt viktigt att man har en liten tupplur på eftermiddagen eller på förmiddagen, att man sover ett par timmar för man ska klara av dagen så att säga. Vi går ju upp väldigt tidigt. Idag vaknar jag väl 5 och dags för att duscha, göra mig i ordning och sen så tittade jag lite grann på nyheterna, tog en kopp kaffe och sen 5:15 var jag utanför vagnen. Mm. Och då var det att åka hit då och komma på plats. Och under resans gång så skulle jag lämna in bilen på service. Så jag får hela tiden försöka programmera vad jag, nu ska jag serva bilen, nu ska jag hämta linserna, nu ska jag göra det. Alltså, du får hela tiden vara förberedd. Dina uppgifter under en vanlig dag, vad är de liksom? Är det, du styr upp eller du... Mina uppgifter, det är ju liksom att komma fram på platsen och sen så kan det vara så att vi ska... Helena och jag vill prata lite grann om turnéplanen, marknadsföringen, hur vi ska lägga upp det och vilka städer vi ska ta och hitta någon cirkusplats. Vi håller på lite administration som är det, administrell arbete. Sen kan det vara så att jag ska ta emot en journalist eller jag ska träffa någon inspektör eller något sånt här. Sen vid sidan om det så reser jag fortfarande och besöker mina kunder då inom hästbranschen. Mm. Så det gör jag ibland också, då gör jag en liten avstickare. Så du är på stuterier och sådär? Nej, jag är bara på fackhandlare hos ridsportsbutiker då och visar våra produkter och då kombinerar jag med det. För att inte ha någon dyr exklusiv säljare så är jag ute och säljer själv. Ja. Mm. Och sen då så reses tältet? Ja, när tältet reses då va, och det är färdigt vid 11:30, 12:00 någonting. Så går ju folk och duschar och byter om och äter. Och sen går de med regel och sover och går ner till stan. Jag håller väl på lite grann med administrationsarbete. Och går kanske och sover på eftermiddag mellan 3 och 4 en timma. Och sen börjar jag göra middag då. Börjar laga mat. Mm. Och sen är man färdig med det och sen börjar 5:00, då är det dags för att duscha, raka sig, göra sig i ordning, sminka sig, vara ute här vid 6-tiden och göra soundcheck. Sen är det insläpp 6:30 och jag är alltid med på insläppet och tar emot publiken. Jag tycker att det är viktigt att folk har, liksom, det här är maximum, det här är Bengt Kjellqvist som äger maximum, att det finns ett ansikte på maximum då. Plus att jag vill vara med och se att min personal tar emot publiken på det sättet som jag vill. Mm. Med respekt och värdighet. Och att vi är snabba med rullstolar, att de kommer snabbt in och så här. Mm. Och sen drar föreställningen igång? Mm, då drar föreställningen igång. Och sen... Adrenalin eller, liksom, eller blir det för mycket rutin när man sätter så många gånger? Eller? Det blir en viss rutin i att gå in och göra en föreställning. Jag känner ju absolut ingen rädsla eller nervositet inför det utan går in. Men det är väldigt viktigt som jag har sagt att den här uppladdningen innan jag ska gå in. Att jag känner att jag är koncentrerad och att jag är fokuserad på det jag ska göra. Så jag har sagt att kom inte till mig innan föreställning med dåliga nyheter. Att den lastbilen har skurit och att det har hänt eller det har hänt. Utan ta det efter föreställningen. Även om det är viktigt att jag blir informerad. Men nu ska jag göra föreställningen och vill fokusera på detta. Och vill inte höra någon bad news. Mm.
Och då vill jag gärna vara för mig själv och samla mig, och jag vill inte bli uppretad eller irriterad över någonting. Mm. Men det kan ju hända ibland, man blir irriterad och uppretad och går in och gör en jättebra show. Mm. För man är liksom uppretad. Det har ju hänt. Ja, taggad. Så går jag in och gör föreställningen då. Och då vill jag att folk ska få en helhetsupplevelse då, va. Och det är lite grann som konferensier. Jag styr ju lite grann programmet och jag känner ju lite grann när jag kommer in. Hur är publiken idag? Mm. Är den avvaktande? Är den reserverad? Eller är den entusiastisk? Man känner av lite grann. Och därutav kanske jag väljer hur jag presenterar. Mm. Jag har en ram, men jag känner av innan. Hur mycket folk är det i snitt? Är det halvfullt eller liksom tre kvarts fullt? Eller? Man kan väl säga att vissa perioder så är det kanske månader vi kör med fulla hus varje kväll. Och sen är vissa perioder då vi har mindre besättning på grund av, om vi nu kommer in i mitten på augusti månad och skolorna börjar och folk har varit ute på semester, så är det en sämre period. Och det är så mycket, för man har varit ute, man har upplevt mycket, man har spenderat mycket pengar och man kommer tillbaka och skolan ska börja och det är nya böcker, det är nya kläder, och då så kanske det är nästan så att när vi kommer in i augusti så kunde vi liksom gjort en break på en månad och så kunde vi starta upp igen. Mm. Men vi fortsätter då. Så att det är väl under perioder. Men om vi ska se snitt då, så har vi kanske i alla fall en 80% beläggning i snitt. Fantastiskt. Mm. Och sen så när föreställningen är klar, då ska allting rivas. Ja. Vad jag gör då, jag står kvar till publiken har gått ut, och regel så går jag och ställer mig och tackar publiken och säger hej då, och sen slänger några ord med lite barn eller vuxna och ställer lite frågor. När alla är ute i tältet så blåser jag i pipan och då får de börja riva. För jag sa till tältmässan att jag vill inte att man river våra tält när publiken är inne, utan att man gör det när publiken har gått ut. Mm. Och är det någon som har rullstol och rullator så får det ta den tiden. Mm. För jag tycker att det är oförskämt när man börjar plocka ner allting innan folk har hunnit ut. Mm. Och han hade lite svårt för att styra det där. Mm. För killarna vill sätta igång så fort som möjligt. Mm. Så att det blev så att då gör jag det själv. Och är det någon som rör någonting innan jag har blåst, så skriker jag som en ny hund. Och då tar processen igång. Åker ni sen samma kväll? Eller? Vi gör det kanske när vi ligger i Storstockholm eller Göteborg, då vi ska från förort till förort på grund av trafiken då. Vi kan göra det om vi har en tidig föreställning. Vi säger det är en söndag och vi har haft föreställning matiné klockan 4. Så kanske vi åker över då till nästa plats, för att då finns det tid till det. I regel åker vi klockan 7 på morgonen. För jag har den uppfattningen att man är en bättre chaufför på morgonen och att man ska försöka komma i säng före midnatt. Mm. Och sova. Mm. Eller att man ska sitta då och komma fram till en plats så det är mörkt och man ska märka ut och man ska ställa upp allting och folk är sömniga. Det är lättare att det sker olyckor då, så jag föredrar. Har det skett några olyckor? Har ni haft några döds, någon som har trillat ner från en trampets eller... Vi har haft en dödsolycka, men den var så odramatisk egentligen så att man tror inte det är sant. Då kan man ju fundera på ödet om det var den destination. Vi hade akrobater ifrån Ghana och vi hade en kille som var en sån där rolig skit som hela tiden busade och hittade på skoj. Och vi gjorde en final, och den finalen så gjorde vi lite, alla gjorde lite akrobatiska och jonglerade och alla gjorde lite utav varje vad man hade fått sett på någonting då. Och den här killen gjorde en kullerbytta och han knäckte en kota här i nacken. Vad jag förstod sen på produktionen så var den kotan redan, eller nackkotan här var redan lite skadad på något sätt. Så att han, kan man säga, nästan bröt nacken då. Mm. Och han låg ju där inne och liksom och hade ju smärta och ont. Vi trodde att nu håller han ju på att dumma sig då. Men vi fick ut honom och Helenas mamma var här som är sjuksköterska. Så hon var ju snabbt på plats. Så vi ringde ambulans och de kom ju jättesnabbt. Mm. Så vi fick ju ta ut honom för. Och sen hållde de väl, ja, hållde honom vid liv genom respirator då. Någon vecka och sen så stängde man av det här då. Och det är klart att det var ju en jobbig tid så att säga. Men det var ju inte en olycka. Och det var ju inte att någon ramlade från trapez eller någon tältarbetare blev överkörd. Utan det var ju liksom som en enkel grej, som en kullerbytta utförd av en professionell akrobat. Är det andra
dramatiska saker. En elefant som har rymt eller har det brunnit ner tältet någon gång? Nej, men elefanttransporten välte en gång när vi var en väldigt kraftig kurva. Det blev ett väldigt ståhej. Det var väl i media i hela Europa. Oj. Mm. Vi var i Vallentuna och skulle köra därifrån. Och kom vi från Ekerö och skulle till Vallentuna, så var det en väldigt skarp kurva så att elefanttransporten välte. Men elefanterna klarade sig. Vi fick ställa dem då i ett ridhus. Och lastbilen blev väl helt demolerad, så vi fick skaffa en ny bil och sånt där. Men elefanterna fick stå i ridhuset och det blev ju väldigt mycket press. Som faktiskt blev väldigt goodwill. Man får inte ha lejon och sådana här vilda rovdjur. Man får inte ha vilda djur på cirkus för vissa undantag. Och det är ju då elefanter och sjölejon och zebror då. Mm. Och det finns väl förslag då att man kanske ska ta bort de här tillstånden för elefanter och sjölejon. Det ligger väl på något förslag på regeringsbordet. Men nu är det ju valår, så det är väl ingen riktigt som tar tag i det just nu då. Jag kan väl säga att vad det gäller de här vilda djuren som lejon och tigrar och björnar, jag är nog ganska glad att vi slipper att ha det. För jag känner så som vi reser så är det väldigt tufft och det är väldigt kostsamt att hålla en bra djurhållning. Mycket personalkrävande och transporter, och vi försöker ju bygga hagar och släppa ut djuren varje dag. Ja. Och det krävs ju ganska mycket. Och jag känner att det där med tigrar och lejon i burar och bygga upp cager, att det är något förlegat på något sätt. Det. Har du varit mycket internationellt och sett liksom konkurrenter eller kollegor? Ja. Siegfried and Roy och Tiger Show. Och... Ja, ja. Vad är det mest spektakulära som du har sett? Mest spektakulära? Ja. Jag brukar ju åka på de större showerna runt omkring i Europa och titta då. Framförallt då, jag har väl varit i Asien också, i Kina, och tittat. När man ser det med professionella ögon så ser man ju lite annorlunda. Man ser ju hur gör de, hur står de, hur uttrycker de sig. Man ser detaljer på ett annat sätt som kanske inte publiken gör då. Men jag är oftast fascinerad när jag kommer till Schweiz och träffar Cirkus Kni. Det är en av de bästa cirkuserna i hela Europa. Mm. Och de är enormt duktiga och har väldigt påkostade produktioner. Mm. Och då är jag imponerad utav ljus och ljud och kostymer och den faciliteten de har. De har enorma faciliteter faktiskt. Cirkusyrket, alltså hur gammalt är det? Var är det sprunget från? Är det, har man haft det här sedan antik tid? Eller? Man kan väl säga egentligen så kommer väl cirkusen ifrån de gamla gycklarna då, som ursprungligen kommer från Indien då. Och som vandrade då och jonglerade och gjorde eldslukning och viga människor, lite akrobatik och... Även hur man hade då kanske en björn eller en apa som dansade och gjorde konster. Och sen hade man Philip Ashlib då som gjorde den här manegen då, den här runda. Mm. Där man började visa hästvisningar då. Så att cirkuskonsten är väl drygt 200 år. Mm. Hur tror du, om 100 år från nu, hur tror du att den ser ut då? Har den utvecklats? Jag tror gjorde med stora om 100 år. Ja, 50 i alla fall. 50 år. Allting går ju framåt, allting utvecklas ju och det ser förändringar, och det är klart att det går inte att visa samma saker som man gjorde för 20-30 år sedan. Mm. Det funkar inte. Jag upplever att en föreställning idag ska vara byggd på väldigt mycket energi, och det får inte vara för långt, utan det måste vara ett härligt tempo. Mm. För folk idag blir snabbare trötta än vad man gjorde förr i tiden. Förr i tiden kunde man se på en clownentré på kanske 25 minuter. Då det var en sketch, hur man spelade och gjorde en sketch. Va? Jag menar, efter 5 minuter är ju folk trötta. Mm. Så då, för att man ska få en energi och en engagerad publik, så måste man göra små, korta... Vad är det mest populära? Är det clowner eller elefanter? Eller vad har du upplevt liksom...
Jag upplever att bra artisteri är väldigt populärt. Om jag tittar på den här lindansen då, om jag säger att ja, lindans är populärt. Det kan man ju inte säga rent generellt, för det kanske inte är så populärt. Men alltså Zhang Fang som är med oss i år, han är så otroligt skicklig och så otroligt duktig och så säker. Och det underbara är att publiken ser det. Det är inte bara vi professionella som ser det, utan han håller sina trick. När han gör en handstans på lina så är det inte för en sekund, utan det är för 5 sekunder. Mm. Och när han avslutar det så avslutar han det på ett snyggt sätt, för att han håller sina trick. Och det är ju nästan lite stand ovation och jubel varje kväll han jobbar. Och det är ju då för att han är en duktig lindansare. Sen har vi haft motorcyklar som har kört i en sån här glob. Det var väldigt populärt, och de frågar än idag, när kommer motorcyklarna tillbaka och när ska ni ha motorcyklarna, och har ni inga motorcyklar? Så det är lite olika. Det här klädbytarnumret som du har sett, det är också väldigt många som pratar om det. Hur kan de byta klänningarna och hur många klänningar och så här, va? Och hur, jag tänker hur, alltså en sån här som den här lindansen ni har, hur rekryterar man honom? Hur har du lyckats få de här toppnamnen? Alltså då är vi tillbaka till Cirkus Kni i Schweiz då. Där jobbade Zhang Fang då 2 säsonger. Och jag pratade med direktören där och frågade liksom hur arbetar han då? För väldigt många kineser jobbar från en statlig organisation. Och då sa han att han är faktiskt idag fristående. Han gör sina kontrakt själv. Du kan ta kontakt med honom. Här har du hans mejladress. Så för 3 år började jag väl mejla till honom, och då berättade han att han skulle åka till USA och jobba där. Och att han inte var ledig för tillfället då, men att han skulle kunna komma den här säsongen då. Mm. Och så började vi då prata om pengar då, vilket är viktigt både för honom och för mig då. Och vi blev liksom inte överens om det där. Det, liksom, det blev för dyrt. Så att vi tackar väl för sig. Och sen så återupptog väl kontakten igen, att liksom, ska du inte komma hit i alla fall då? Och så börjar vi förhandla igen om pengar, och så börjar vi väl hitta att vi börjar mötas då. Och sen tror jag det var ett avbrott igen i förhandlingarna, och sen så kom vi till ett avslut då. Och jag brukar säga att ibland när man kanske engagerat ett dyrt nummer och så står man där varje kväll, så säger man nej, de är inte värda med pengarna, va? Liksom, kan jag ju inom mig säga då att det var dumt, hur kunde jag betala så mycket för det här? Men för honom då står jag liksom varje kväll och säger att du är värd varenda krona. Och det är ju som många recensioner säger, att bara se hans nummer var värt biljettpriset. Man har ju olika lön, alltså det är vissa stjärnor, vissa inte lika stora stjärnor. Blir det konflikter? Nej, därför att man pratar inte om politik, och man pratar inte om religion, och man pratar inte om löner. Utan det är en uppgörelse som direktionen har med artisten då, vad han har för lön. Sen så kan man ju nosa reda på saker och ting. Kanske en del gör, va? Men jag tror liksom att har jag och du kommit överens att så här mycket får du för ditt uppdrag, och du är nöjd och jag är nöjd. Då är det liksom en deal, och då finns det ju ingen anledning att fråga vad tjänar den och vad har den och så här, va? Det är omständigheter som gör det. Jag menar, just nu så är det oro. Det är många cirkusar ute i Europa som går väldigt dåligt, och många artister har fortfarande inget kontrakt, därför att en del cirkusdirektörer vill inte engagera och vågar inte engagera. Hur mycket har vi råd att spendera på budgeten? Och då blir det liksom lite oro i luften, och då är det ju en chans att kunna förhandla då. Bokar du in för flera år framöver, eller kör du säsong för säsong? Nej, vissa bokar man ut flera år. Alltså, jag vill boka till nästa år då, så är väl halva programmet klart. Och hälften ligger väl lite grann i luften. Och när kör du igång? Alltså ditt år, hur ser det ut liksom? Ett år som cirkusdirektör? Ja, vi kan väl säga att nu ser vi ute på turné. Och vi turnerar ju då fram till mitten september här. Sen kommer vi hem. Och när vi kommer hem så ställer vi upp alla lastbilarna. Städar ur dem och tvättar av dem. Och häller på glykol och kylarvätska. Det viktigaste. Sen sätter vi upp tältet och tvättar det med varmvatten och shampoo, och sen så plockar vi ner det och rullar ihop det och lägger in det på magasinet. Och sen börjar då för mekanikerna, då börjar besiktningarna och oljebyte och filter och reparera de lastbilarna som behövs repareras. Och så kanske projektet står att nu ska toalettvagnen byggas om i år, då renoverade den, och sen kanske det är köksvagnen som ska renoveras. Så har vi då olika projekt, och då jobbar vi med detta i stort sett fram till jul då. Och då åker personalen hem eller tar liksom en break. Så de är lediga liksom, från 20 december kanske fram till egentligen slutet på februari månad.
Under den perioden så sitter ju då min turnéledare och förbereder turnén. Ska boka alla platser och söka polistillstånd. Vi ska då ha bokat artisterna, arbetstillstånd för dem. Vi ska göra affischer, reklammaterial. Och då är väl jag som ett spindel i nätet. Jag är ute i verkstaden och kollar vad som händer där och tar beslut vad vi ska investera i och vad vi inte ska investera i. Och sen så kollar jag på turnéplan och lite sådana här saker om affischer. Nej, jag vill inte ha en sån utan den ska se sån ut och sådär. Mm. Så det. Och sen så kör du igång när drar allting igång sen då? Ja, sen så när det här praktiska är igång så har jag då en mentor som jag jobbar med. Vi sitter och bollar hur vi ska lägga upp produktionen då. Och vi ser vilket nummer vi ska börja med, vilket vi ska avsluta med. Och så ser vi fördelar, mycket rekvisita in, mycket rekvisita ut. Där kommer det ett stort gap där, vad fyller vi det gapet med? Och sen så har vi i regel hjälp med någon som håller i regin då. Och så berättar vi om våra saker. Och sen så gemensamt då lägger vi upp den här registrategin. Men personen i frågan då kanske leder själva repetitionerna. Alla våra artister har ju färdiga nummer. Och jag kanske har synpunkt på kostymen då, att jag tycker inte om den kostymen och vill ändra om den. Jag kanske har synpunkt på musiken och vill ändra den. Och vi vill ju få in noterna i god tid så vi ser att det finns ordentliga bra musikarrangemang. Annars så kanske man får fixa till det. Om vi kommer då en artist, en jonglör, så fattas det då en trumpetstämma. Han har ingen aning om musik, han bara samlat upp sina noter, men det fattas liksom andra trumpeten, finns där inte. Då har vi ju liksom inte tid precis innan premiären och fått nytt arrangemang. Så att vi vill gärna ha det i tid så vi ser att musiken ligger där. Och sen börjar vi då med repetitionerna och då är orkestern och repeterar all musiken. Artisterna kommer på plats, vi börjar fotografera dem för programmet. De går in i tältet och bekantar sig med det. De träffar rekvisitörerna och chefen för detta. De vill ha sin rekvisita där och där och där och där. Sen tar de kontakt med killen som är ljusdesignern, att vi vill ha sånt ljus och sånt ljus och sånt ljus. Och så diskuterar de att ljuset fungerar då. Och sen ska vi ju sätta ihop det här då. Musiken, rekvisitan och ljuset. Och då har vi ju ett antal träningar. Ja. Och sen är det mars eller maj? Eller mars är det. Slutet på mars. Då drar ni igång. Då drar vi igång. Och ni reser bara i Sverige? Ja, vi är i Mariehamn som tillhör då Finland då, men som är så svensk det kan bli egentligen. Ja. Är det liksom för att ni vill bli marknadsledande i Sverige? Ja, vi känner väl, jag menar att i och med att jag tycker då 6 månaders turné, det är lite lagom för att ändå kunna ha sina sociala rötter kvar och en del som håller på med cirkus liksom året om. Då ser du bara cirkus och kan bara cirkus. Och det är väldigt nyttigt att komma ut och se ett normalt civilt samhälle. Jag vill säga att cirkusen är ju ett samhälle, ett litet FN i miniatyr då. Mm. Vi har ju våra regler och vi har våra lagar som finns här inne vad som gäller. Och då är det lite skönt att komma ut på den civila marknaden och känna det. Om du ska ge någon råd till kommande generationer. Inte för att lära upp konkurrenter nu så det blir fler cirkusdirektörer, men liksom människor som vill uppnå sina drömmar och nå sina mål. Vad har du för inspirerande råd? Jag kan säga att driva en cirkus är nog en av det svåraste man överhuvudtaget kan göra. Därför att det är ungefär som att man ska starta ett nytt företag varje dag när man flyttar då. Mm. Tyvärr är det så i Sverige att våra städer och byar är så pass små så man kan inte ligga en vecka på varje ställe. För då hade allting blivit betydligt mycket lättare. Mm. Det finns väl städer man kan ligga i, större städer som Göteborg och Malmö och Stockholm. Att man kan ligga lite längre. Men då kan man titta att Stockholm, det är ju en stad med väldigt mycket öar då och mycket broar. Mm. Och folk de reser in till stan 1,5 timme på morgonen och reser ut till stan 1,5 timme. Man är inte intresserad en måndag kväll att lasta barnen och åka in till stan igen. Men däremot har cirkusen kommit hem till Nacka, hem till Lidingö, då tycker man att ja, men då kan vi gå. Mm. Så att då kan man kanske inte ligga i Stockholm så där länge som man hade tänkt då. Mm. Jag tror att det viktigaste är om man har en vision, om man har någonting som man brinner för, det är att man stoppar in den ungefär som en karamell och man suger på den. Och man, det ska växa fram. Jag tror att det är väldigt viktigt att man inte hastar. Att man sticker iväg för tidigt. Utan man har lagt allting en plan. Och sen om man har en plan och strategi så ska man väl pröva den här planen lite grann då.
Och sen så får man ju våga försiktigt. Jag menar, man vågar ju mena med 25 år när man är 40 år. Mm. Det är ju ett ekonomiskt äventyr vad man än håller på med. Mm. Och det gäller ju liksom att gasa och bromsa samtidigt. Så man inte hamnar i ekonomiska problem då. För det är ju ingenting som tär så mycket på en människa som när man inte kan betala sina räkningar och man inte kan göra rätt för sig. Nej. Det är en väldigt obehaglig situation. Och det är ingen människa som ska behöva uppleva det, för det är en sån stress. Och när du då har ekonomiska problem och du känner att pengarna inte räcker till, och det är då du behöver låna, och då får du ju inte låna. Du får ju bara låna när du har gott om pengar. Och då behöver du ju inte låna. De roligaste stunderna som cirkusdirektör, vad är det bästa med, tycker du, ditt jobb, ditt liv, ditt verk? Det bästa, det är ju egentligen att få uppleva en entusiastisk publik som tycker om det, som skriver kanske ett smickrande mejl och som förstår vilket jobb det ligger bakom. Mm. Det är väl den väldigt positiva sidan på det då. Och det är väldigt trevligt att stå i publikinsläppet och se igenkännande ansikten som man ser år efter år, och hur barnen liksom var småbarn, de är tonåringar och sen är de vuxna och sen kommer de med sina barn. Det är liksom en fascinerande, plus att det är en livsstil, plus att jag har lärt känna mitt land. Jag menar, Sverige är ett långt land. Man är inte likadan i Malmö som man är i Kiruna eller i Norrköping eller i Stockholm eller i Östersund. Mm. Så att jag har ju fått en enorm lokalkännedom. Pratar man om Sverige och Sveriges land, så säger du Motala, så vet jag cirkusplatsen i Motala, hur torget ser ut i Motala, ja, och ungefär hur publiken är och hur publiken reagerar. Ja. Det finns i mitt medvetande när du nämner Motala då. Jag vet vissa orter, man kan säga till personalen, nu är vi här i Jakobsberg, här går väldigt mycket popcorn, de har alltid slut. Ja. Se till att ni poppar upp popcornen, se till att ni ankrar upp varmkorven. Ja. För det lustiga är att det är så här att det nästan går generationer att här köper man mycket varmkorv, här kommer man väldigt sent, här kommer man väldigt tidigt. Och det här följer med generation generation, va? Ja. Fastän det är generationsväxling, så har de med sig det här då, ja, de här tendenserna då. Har du någon favoritplats? Ja, jag har ju favoritplatser. Det är självklart man har så. Och man har ju platser man tycker mindre om. Det är klart att en favoritplats kan ju bli en plats där det kommer väldigt mycket folk. Därför att den är ekonomiskt väldigt bra. Sen kan det ju vara en plats för att man tycker att den är väldigt vacker. Eller ett landskap som man tycker väldigt mycket om att åka i. Jag vet inte vad jag ska säga på rak arm. Jag tycker, man ska ta en sommarpärla du tycker alla svenskar borde åka till. Var... Ja, jag måste ju säga så här att visst är Stockholms skärgård väldigt vackert. Det är ju inget snack om saken, men västkusten, Göteborgs skärgård, Bohuslän, jag tycker det är väldigt, väldigt vackert. Mm. Och det är sån helt annorlunda natur. Mm. När du sitter då i naturen på en god middag med liksom vänner och nya vänner, hur blir man betraktad? Har man liksom... Är det fördomar? Hur ser människor på en som... Alltså i cirkus, där finns ju fördomar. Det finns ju folk som menar på att ett kringresande tattartällskap och att vi är suspekta, vi är djurplågare, vi utnyttjar människor från Östeuropa att jobba billigt. Och jag menar, det finns ju de här fördomarna. Jag vet, jag checkade in en god vän i Stockholm på ett hotell som ska ligga på, komma och hälsa på oss. Och så frågade han, betalar ni skatt på cirkus? Ja, vi betalar skatt och vi betalar moms precis som alla andra svenska företag. Jaha, nej, jag trodde inte ni gjorde det. Nej. Jo, så ja, det måste man göra, för då kan man driva företag. Nej. Så det är klart att det finns lite förutfattade meningar. Men sen är det många som kanske respekterar för det man gör och ger en komplimanger och är vänliga och trevliga på det sättet. Så att jag tror väl att det är mer positivt än vad det är negativt. Mm. Fantastiskt. Som det här samtalet. Tusen tack. Tusen tack. Gott samtal. Tack. Tack.